Vakta så inte fejksnuten tar den. Mycket folk på den här träffen faktiskt. Men jag tror jag räknar upp över 80 bilar nu, så vi drar en liten överblick då. Har lite liksom. Ser ju så halvfullt på bilarna. Så någon som bara är perfekt. Typ. Någonstans bakom röken här. Bakom alla bilar. Sen är det lika mycket bilar på andra sidan. Där borta. Så lever man burnout i Vimmerby. Bra, Kalle! I Vimmerby har vi handbromsven. Rakt fram.
Det märks att det var full bil nu. Ja. Tommy i farten. Skakar den här. Tommy. En vanlig GL, you know. Kördan är vi på. Ja, limpan har. Men shit vad skakigt det är alltså. Usch. Kolla, det är stabilisering i den. Jag fryser.
Det är blött för fan, då håller det i 7 minuter, det vet vi. Mest rök i alla fall, vad jag sett. Så det är rätt illa. Ja, det var det. Ska han ta rondellen ändå eller? Blir det rondell sen? Pressat det inte, måste jag. Nu blir Nissan 200SX på oss. Mm-hmm.
och på igen här. En kingcab kan också böna gott folk. Först ska vi undvika en bil som kommer där. Den går brett som satan då. Han vinner dagens. Sen att jag missar början bara. Fan också. Man måste hitta ting. Ja, men kolla grabbar. Dagens. Vem sa något? Jag undrar att varför Tommy är så speciell, här har ni anledningen. Så jävla snack. Ett kryss skulle jag ta. Mm. Kommer synas så jävla bra det alltså. Tack. Jag vad sa han först? Var det någon som sa snuten? Han sa det. Nej, men jag tycker, var den... Men hallå, du... Ja, man är vinnare. Ja, jaha. Men måste ta... Blinka för... Eller tejpa för blinkers. Blinka för. Blinka för tejp och sådana. Blev det snett? Vänta, får jag göra det? Måste jag från hörn till hörn? Vart det snett? Tommy, kan inte du sätta seljotejp i den jävla bilen? Den som ska polera den här bilen sen kommer åt helvete. Han ska aldrig polera. Jaha, var, hade du en rostsläkt där eller? Jaha, du tejpade för rostsläckarna. Men det har smutsat. Ja, men... Jag tejpar utan. Det är trasigt. Det där är jättesnyggt då. Fan, Stipe! Nej, alltså tejpar du något där? Alltså, ni är inte kloka. Ge de här två silvertejp så vet ni vad som händer. Lite... Ju längre han låter det sitta så kommer det bli värre. Måste jag ha lite stark? Nej, det ska vara för smart. Liksom. Dra försiktigt! Jaha, det här var ju... Ja... Nej, fan. Få ett från Arton Mode. Såhär störande moment då. Jag vet inte.
Det var rätt jämnt, men jag tror faktiskt att 9.40, jag tror det var 9.40, jag vet inte. Jag tror han tog det faktiskt, jag är inte säker. Street race kallas det, va? Mm. Rätt god sträcka här faktiskt, en liten kurva i början, och sen är det mål där. Men jag vet inte vad de gör där borta.